Ja, nu tittar jag tillbaka på en mycket intressant hand. Jag tänkte jag får ju en fin hand. Men det kan komma en drag i bräda så jag bara synar. Jag får ett fint drag. Han betar. Jag synar. Tänkte han är ju fisk. Nästan en åsa till och med. Ja, han går all in. Jag synar. Och där får jag färgen. Och han hade floppat färgen men nu fick jag högre färg. Det var ju synd. Åsna. Nu har jag 523 dollar på kontot. Det får räcka för idag. Nu har jag filmat här i 42 sekunder. Jag har kört i 50 så kallar vi det en kväll. Hej då.